för oss, för vi har ju inte haft möjlighet att träffa er, vi här i barn- och familjeteamet. Och vi har saknat er så mycket. Vi har inte kunnat träffa er på gudstjänster, eller på barnkörerna, eller öppet hus. Och det har vi tyckt varit väldigt tråkigt. Men nu ser vi fram emot hösten och vi hoppas att vi eventuellt kan träffas igen i september. Och då har vi också nya fräscha lokaler i kyrkan. Vi får återkomma exakt hur det blir efter sommarlovet. Så då får ni försöka att hitta den informationen. Innan dess är det ju sommar och det är ändå en viktig sak som kommer hända i kyrkan som är intressant för er. Och det är nämligen att det kommer vara en skattjakt i kyrkan. Det betyder att man kommer till kyrkan och så ska man svara på lite olika frågor om kyrkorummet. Saker som man ska hitta där, speciella namn. Man kan göra skattjakten när som helst, när kyrkan är öppen. Och det är onsdagar till söndagar mellan 10 och 15. Förutom när det är gudstjänst eller något annat som pågår. Och om man svarar på alla frågor så kommer man hitta en hemlig skatt. Ett litet pris. Så vi hoppas att ni har möjlighet att komma förbi. Om man är under 8, då kan det vara bra att ha en vuxen eller äldre barn med sig. För då kan det vara lite svårt. Men annars lämpar skattjakten sig för alla åldrar. Vi fortsätter också ha lite digitala grejer som läggs ut på Facebook. Varje fredag klockan 9 på morgonen läggs ut en kort andakt för barn och familj. Den handlar om söndagens tema. Och ibland är det bollar med och ibland är det kaniner som är med och berättar om söndagens tema. Så vill ni veta på vilket sätt det sker så får ni gå in och titta på fredagar. Man kan självklart se det hela veckan. Och det kommer också med en liten utmaning som man kan ta med sig dagarna efter. Ja, innan vi säger hej då till er vill vi ge två saker att ta med er. Det ena är en sång, den kommer snart, som vi ska sjunga tillsammans med Ariane. Och den andra saken är en bön, så vi ska be en kort bön inför sommaren. Tack Gud för att det nu är sommar och vi har fått sommarlov. Tack för att vi har bad och sol, plats och vila. Vi ber också för alla barn som inte ser så mycket fram emot sommardoppet. Som kanske inte har så roligt eller som inte har så många kompisar att leka med. Hjälp oss att se varandra och att ta hand om alla. Så ber vi i Jesus namn. Amen. Nu får ni lyssna på sången och vi säger glad sommar och hej då! Hej då!